Tumbas ledarrum. Här hänger det gricker, här sitter det målvaktstränare. Vad heter han? Mike. Och här sitter coach, som heter vadå? Ulf Rådbjerg. Ja, ah, fortfarande. Ja, född naken. Men du Uffe, nu är Tumba i tvåan igen. Och du får berätta lite vad som har hänt sen ni var i division 1. Jag antar att det händer mycket när man ramlar ner. Berätta. Ja. Jag hade J20 regions elitlaget i början av förra säsongen, den tredje säsongen. Och sen gick det väl lite stå i A-laget där, och jag trodde väl att vi skulle bli anspråkstagna lite tidigare än vad vi blev. Men i januari då så tog man beslut i ledningen att försöka rädda skeppet, det sjunkande skeppet. På så sätt. Och jag och Krille Engqvist och tillsammans med Conny Rudell plockade över A-laget. Vi spelade klart serien, vi vann första matchen när vi tog över mot Nacka och vi hade ett jäkla flow. Men ett vinklippt lag är lätt att förstöra så fort det blir ett baklängesmål. Så vart det som så att då skulle killarna sköta det själva. Gameplan försvann. Men så vi tränade stenhårt i 3 veckor mellan kvalet och serien. Sen så försökte vi. Men det hade kommit till relingen. Vattnet började flyta in, tyvärr. Så att det vart... Ja. Och sen vad händer nu då? Vad har hänt? Hur mycket har du kvar av stommen och så vidare? Jag har väl kvar ett 8-9 man. Sen har vi kommit lite nytt vi har haft en försäsong som har varit lite brokig. Där vi alltifrån en gubbe och jag och sen har vi haft en fystränare. Vi har varit 10-11 man ibland och sen har vi kört tillsammans med junior J20-laget då. Så att och du pratar fys nu? Jag pratar försäsong. Sen så traditionsenligt då så ramlar in folk när isen börjar komma. Så att nu har vi en 17-18 man, ett par målvakter då, som vi har spikat då. Så att det finns att jobba med, absolut. Vi skulle behöva några gubbar till, men alla har inte satt sina lag och vi hoppas ju fortfarande på att det kanske det kommer dyker hända upp. Mycket. Ja, jag tror också det. Man hör ju en massa rykten och sånt. Så. Ja. Men så att alla är välkomna. Men du, filosofisk fråga här nu. Ja. Vad är Tumba för lag? Är det ett division 1-lag eller är det ett division 2-lag? Vad känner ni att ni vill vara? Då kan vi jämföra med Leksand lite grann. Man vill vara ett SHL-lag men är kanske ett allsvenskt lag. Det är väl lite så. Det finns kapaciteter i laget, vi har alla förutsättningar. Det är egentligen bara skallen på grabbarna som... Att man kan underkasta sig systemet och man tränar hårt när behöver träna. Det var därför vi ville, jag och Conny, att vi skulle köra en gemensam fys med 2025 grabbar. Men så blev det inte riktigt, tyvärr. Och Conny tyckte att det var för tråkigt, så han lämnade. Ja, tyvärr gjorde han det. Men jag håller på att bearbeta han lite, får se. Ja, jag bygger upp ett lag nu så får han komma till serverat bord. Du är ödmjuk. Ja, jag tror på han att han kommer. Han har så mycket hockey. Jag har viljan och han har kunnat, så kan man säga. Jag har ju varit med länge, men som sagt, han har ju varit med länge som coach och han har mycket att inspirera mig och inspirera grabbarna. Han får väl abstinens, får vi hoppas. Han har mycket med jobb och sådär, men vi får se. Vi hoppas på det bästa. Men du har spelat en match mot Tronkan, helt jämnt, och vad såg du där då? Jag såg mycket bra skridskoåkning, jag såg mycket bra vilja. Kämpa och vi fick tyvärr några sjukdomar i samband innan matchen där. Så vi gick på 5 backar, var det en juniorback då som tittade lite mycket sådär. Men jag såg, vi har lite att jobba med, jag vill att vi ska spela ett system som vi har hållit på att föra in, och det, jag såg linjen mycket, vi sprang bort oss en del, men jag är nöjd och hoppas nu på att den här matchen att det kan bli lite mer. Sen ska vi ha lite mer teori än vad vi har haft. Lite mer titta på
hur andra gör, så att säga. Topplag, alltså SHL, landslag, JVM och sådana här grejer. Där är strukturerat på ett sånt finurligt sätt, så att säga. Så det går inte att missa. Nej. Vad gör jag i vissa situationer? Och så att det är, ja, vi kämpar vidare. Jag vet inte om vi nämnde det här, men vi sitter här innan match mot Nynäs. Och vi vet inte mycket om Nynäs heller, va, direkt. De kommer inte med mer än 14 man här, va? Nej, just det. Ja, så att det blir ju spännande. Jag antar att du inte heller har alla hästar hemma, eller på Nej, precis. Nej, men du har inte alla spelare hemma. Nej, jag har faktiskt tre borta idag. En skada och två sjuka. Mm. Men ändå, jag plockar upp några duktiga juniorer som vi tror mycket på. Och, så jag har 17 man idag som jag kommer rulla runt på. Fem backar och tre, fyra linjer. Mm. Det blir intressant. Och hur sen övrigt i serien, alltså söderserien kommer att bli stenhård. Ja. Och gå till alltvåan är ingen lek. Nej, vad precis. Säger du om den här serien? Alltså jag vet väldigt lite om andra lag. Jag har hört en del att det är väldigt mycket folk på många lag och sådär. Men sen är det ju det här med viljan och kunnandet och sådana här grejer. Jag tror mycket på mina killar och vill ju att de ska tro på sig själva. Men det är därför viktigt med mycket, mycket matchandet och just att vi pratar igenom situationer på situation. Men det är det som är roligt. Alltså det är ju inget kul om fyra lag sticker iväg och fyra ramlar eller går till fortsättning serien. Så utan det är bästa och det roligaste även när det är tajt. Mm. Och man vinner. Ja, men du, målsättningen den här säsongen, vad blir det då? Jag menar, upp igen hastigt och lustigt. Det känns som att ni kanske behöver ta lite krafttag och bli starkare. Har jag fel eller? Ja, delvis. På träningarna här så är det en del av killarna som... När vi åker 70-20 eller när vi kör spjältning, då skriker vi ska upp igen, vi ska tillbaka Leksandsdängan. Men det är klart vi siktar ju dit. Ni gör det, ja. Absolut, och i alla fall slutmålet är kvalplats, delmålet är ju alltvåan och sen är det match för match klyschorna, byte för byte. Mm. Och kan vi kasta oss och täcka skott för Polen så är det. Då har vi kommit långt, tycker jag. Jag önskar lycka till, Uffe. Tusen tack. Tack. Hej. Hej. Här går det faktiskt runt en levande inventarie. Jag kallar dig för levande inventarie, stämmer det? Ja, det är det nog. Du skulle ju slutat för 10 år sedan, var det inte så? Jo, men jag har varvat ner, men jag är fortfarande en resurs. Ja. Så jag... hjälper till och stöttar. Hur många år är det nu? Ja, det är 54 år jag håller på med hockeyn i Botkyrka. Ja, det är fan osannolikt. Starta Grödingen 1963. Ja. Sen har jag hållit på. Vad ser du nu då i det här laget? Jag ser att vi får svårt med det här laget. Aha. Vi är inte... Det är för många osäkra kort. Jaha. Du är ärlig, hörru. Ja, jag är ärlig. Ja. Jag är ärlig nu. Då får vi se om Uffe kan göra någonting åt det. Det sa jag redan förra året när vi spelade ettan att då hade vi 15 Division 2-spelare. Ja. Och nu har vi fått många nya. Jag vet inte kapacitet. Jag har inte sett dem spela någon match nu. Nej, men du kan väl lägga fram materialet åt dem så får de i alla fall göra vad de kan. Jo, men du vet, det är väl många av de här digitalisterna som tror att de är allsvenska spelare och divisionella spelare. Ja. Tyvärr så är det så. Ja. Jo, jag har hört det förr. Ja. Så att, så de får, men det är väl deras föräldrars fel då, som inte har uppfostrat. Ja, jag vet inte om det är enbart hörde utan jag... De ser väl hur de här större herrarna, vad de har och tjänar och... Vad de presterar. Jag menar, här finns det killar som inte ens kan vända en matchtröja rätt. Ja, men det är så. Det är... Och jag brukar säga varje år att det här är värsta grupp jag haft. Jag vet inte, jag får väl tycka till lite grann runt jul. Får jag se vad jag tycker och tänker om dem. Ja, men då får jag komma tillbaka. Ja, du är välkommen. Du är välkommen. Tack, okej. Tack så bra. Ja, är det Tumba i
Ishals och Ishuset som det heter, så hittar vi en liten brydd tränare eftersom det går lite dåligt i matchen mot Tumba. Men vi skiter i det, utan vi säger så här, hur har det varit med träningarna fram till nu? Träningarna har varit, jag skulle inte säga kanonbra, men de har varit bra. Ja. Men tyvärr så har vi fått skador och sjukdomar i den här tiden och som inte är bra, då blir det inte bra. Nej, nej. Tyvärr. Du får inte ihop liksom den, det nej, lager du vill nej, ha. Nej, nej. Ja, det står 1-5 redan efter första perioden, men jag menar resultat hit och dit. Men ja. Jag tycker ändå att killarna presterar lite framåt. Vad tycker du själv? Ja, visst, vi har ju chanser, men vi sätter ju inte våra chanser. Nej. De är mycket, mycket hungriga. De åker bättre skridskor än vad vi gör. Vi står ju bara still. Mm, okay. Så att, nej, de har nog lite att fundera på där inne i omklädningsrummet just nu, tycker jag. Ja, ja. Ja, så är det. Det är tidigt på säsongen och det är väl en 3 veckor kvar innan det här brakar igång ordentligt. Så att, ja, det finns ju tid att jobba på allt. Mm. Och det är mycket att jobba på. Mm. Du vet ju själv när du sitter där uppe och tittar. Det finns hur mycket som helst att titta och jobba och bli förbannad och glädja med. Och, Nej, vi vill ha ett leende innan vi går härifrån. Tack för att du har gjort det. Bra. Hej.